roligt, det har jag aldrig gjort förut. Jag har aldrig fått klappa. På 20 år. I filmbranschen. Jag heter Katja Winter och jag spelar Lina i Konferensen. Min passion för skådespeleri väcktes till liv när jag flyttade tillbaka till Sverige. För den hade liksom dött lite när jag hade bott i Los Angeles så länge. För att det var... Eller jag hade liksom glömt bort varför jag ville in i den här industrin överhuvudtaget. Och det kommer jag ihåg att jag blev påmind om när jag flyttade till Sverige. För helt plötsligt fick man en mycket större röst. Så här, okej. Du lyssnar, jag får göra en tolkning här. Jag får ändra på repliker. Och jag får en liksom... Där har, det är väldigt noga, men du kommer in, du gör det här. Man kan känna sig som en liten sån här marionettdocka ibland. Liksom. Dyker upp, säger sina repliker och går hem. Man kan inte... Lite låst i vissa filmer och filmtolkningar och så. Konferensen är väldigt svensk i storyn faktiskt. Men det som är nytt med den är ju alltså, att göra en slasher av det. Normalt sett så ser man ju... liksom ett gäng tonåringar som är ute och super i en stuga och så dör de en och en. Men det här är väldigt alltså en konferens med människor som jobbar för kommunen och så ett stort gäng. Alltså man kan ju känna, man känner igen sig i alla de här kollegorna. Någon man känner någon, det är alltid någon som har träffat någon eller känner någon som beter sig på det sättet. När jag läste boken för det första så jag hade läst skräck någonsin. Och det var fruktansvärt. Det var mycket läskigare än att titta på film. Man fick ju vara med i tankarna när ljuset släcks på karaktärerna. Liksom, hur det känns och allt det där. Och dynamiken, den kom liksom... Det vill bara liksom credit till Mats Stamberg som skrivit så bra karaktärer. För när vi läste manuset första gången så kände jag okej, det är skräck. Men jag såg inte riktigt komiken förrän alla skådisar kom in. Och då det blev väldigt, väldigt roligt, väldigt snabbt. Och min karaktär är ju, ska man väl säga, en av de mest normala, kan man väl kanske inte säga, men mest dämpad. De andra var ganska extrema i sitt spel och det har varit väldigt svårt för mig att hålla mig med skratt många gånger. Så det var väldigt kul att vara med och få se det. Det har varit väldigt roligt på inspelningen. Kan man inte tro när man spelar in en skräckfilm, men det har varit väldigt, vi skrattade väldigt mycket. Alltså jag tycker de bästa skräckfilmerna har... Alltså, det är nästan skräcken sekundär. Alltså att det mest intressanta är att det finns en bra story förutom skräcken. Så att det inte bara handlar om blod och mord och sådär. Men att det finns en rolig eller bra historia. Och sen så tycker jag att det är lite roligare att det är bara vanliga människor som måste teamworka för att överleva i skogen. Jag spelar in skräckfilmer alltid intensivt. För oftast filmar man natt och det är väldigt kallt och det är väldigt blodigt och blod, om man jobbar som skådespelare så vet man att blod blir väldigt kladdigt och väldigt kallt väldigt snabbt när man är ute. Det är som, man har en sån här sockerblandning som gör att det liksom fastnar på kroppen. Så det är alltid en utmaning med skräck. Men å andra sidan så är det så skönt tempo och det är mycket adrenalin och det är mycket som händer. Och ja, de scenerna jag kommer ihåg mest med att spela in konferensen var nog det kalla vattnet. Jag har börjat så här lite kallduscha och försöka bada i isvatten och sådär. Det var en chock för systemet faktiskt att kunna, jag var tvungen att vara där i vattnet ett tag och fortfarande kunna agera och röra på mig. Det var en utmaning. Men så det är väl det som har lämnat mest avtryck, för när jag tänker tillbaka så tänker jag tillbaka på sena kvällar i kallvatten. Jag hade aldrig drömt om att bli skådespelare när jag var liten. Jag drömde om att bli polis. Jag skulle ju gå på polishögskolan och jobba på narkotikaspan. Så helt annorlunda. Men det växte väl fram. Jag har alltid haft ett filmintresse. Jag pluggade lite filmregi, filmklippning. Tog lite kurser i det. Och sen så tror jag att jag var inte så bekväm framför kameran. Men det växte fram med åldern. Och så tror jag att när jag gick den här regikursen, då var jag tvungen att prova på ljud, skådespeleri och allt möjligt. Så det fanns en dragning där. Och nu efterhand kan jag väl se att
att jag var dragen till skådespeleri tror jag hade mycket att göra med personlig utveckling. Att man fick få utlopp för vissa känslor som man aldrig har fått ut tidigare. Och utforska sig. Ja. Om man har varit ganska avstängd utåt så har varit kändes det väldigt skönt att helt plötsligt kunna agera ut och använda sig av de känslorna i vissa rolltolkningar. Så det var lite, aldrig planerat, men dragningen fanns väl där undermedvetet. Nu, först nu jag planerar att börja regissera, men det har tagit ett tag. Och när jag tänker efter så har jag under åtminstone de senaste 5-10 åren skuggat regissörer på inspelningsplats. Liksom. Analyserat och tagit med mig saker jag skulle vilja göra och inte göra. Och sen så gör man ju manusbearbetning, alltså per automatik när man är skådespelare. Läser ju väldigt mycket manus och vet vad jag gillar och inte gillar. Så att ja, men det har, tror jag, alltid funnits där. Men det är först nu som jag känner mig redo att prova den hatten, eller vad man ska säga. Som skådis går man alltid in i castingprocessen som... Man tänker alltid någonstans, ja, men hade jag gjort bättre ifrån mig så hade jag fått den här rollen. Och sen när man står på andra sidan och ser... liksom, jag fick se 5 olika kvinnor göra samma tolkning och jag tyckte alla var så fantastiska i sin tolkning, men det var kanske en som jag liksom kände var rätt för rollen, för att hade någonting, någon idé som man hade i huvudet, hur den där personen, energin den hade eller hur den såg ut och hur den rörde sig eller hur liksom, och det hade ingenting att göra med deras, det kanske inte var några andra som till och med var bättre på vissa saker, men det var liksom bara, jag fick en sån förståelse för hur regissörer och producenter ser på det från andra hållet. Tänkte jag ska aldrig ta det personligt igen, men på den. Och det var verkligen, det var så skönt att se, för det var så här, okej. Okay. Det handlar verkligen, folk har ju sagt det till, och jag har ju förstått det på ett plan, så där ju äldre man blir, att det oftast, det handlar ju bara om man är rätt och vad den personen har för typ i huvudet liksom, som ska spela den, tolka den rollen. Jag skulle ju jättegärna vilja jobba med Tom Cruise. mest för att jag har inte riktigt fullt fått leva ut min actionsida. Jag har tränat kampsport i många, många år. Hoppat fallskärm och jag gillar att köra bil snabbt på inspelning. Och jag älskar att göra mina egna stunts. Så det är mest för att jag skulle vilja leva ut den drömmen och prova på en sån nivå i alla fall.